Så lär nu var är attraktore, han rosote. Ja, vi ordentligt inte blåa tonna i det som filmar här till att det var en dag och vant. Här mötte ju någon kon och det var så skrivet rush, visst det var över fjärs. Det var stora fjäppar här så det är ett litet kon. Jag vet inte kan nå ja, snär som visar kvar folk fylkar med och det visar att det är den största parten är koner i vetrush så det man vara gå malbolken men det är inte det som jag ska snacka om det. Jag har lunch alla med här att jag skulle ha att inte bara skulle vara är som snackar i alla tojorna och så skulle jag inte snacka om att jag hade alla tojorna själv om det är viktigt att kunna få stol till att jag det fäller. Så jag alla teach man en gest vi att prata vi det är ju inte så väl men det har vi så finns en man över mig. Grunden till att jag har teach här för vi här det tror jag att han är ett lag gångter och så har han skrivit till mig och sagt att han är så glad för att jag såcha video som jag gjorde det så kunde han komma ut i naturen och så är spurte han bara om han inte kommer med en tur. Jag smäcker till så jag beina. Ja, det är gott. Och så har vi så spurt i Bjärgingarfälla i Eisne som eier det her akværet. Fjalla Bjärgarne eier da, og LFB. Om det ikke var en pastor av å være bjärgare, jeg kunne gjøre noe gøy til hennes reisende. Og det er helt og det går så ut her som jeg snakker i vi her. Eldste og i tjåken, det var en gøy gjøre. Så maskinen trykktestet? Ja, så jeg har spurt Bjärgingarfälla og jeg har spurt hejarna här så här är allt är under kontroll. Det är ingen som kan sätta fingret någon där vi tog. Så det är en vändningartur och kom på. Nämligen. Det som jag alla snackar vi om här då. Det var det här vi tog ju skriva till mig om att du gärna vill stola att jag det förland eller jag tar ganska lugas när jag vill stola mer och just ner. Kvart det har stola säga. Det är jävla vad säga. Ja. Det har vi fått själva då. Ta i blev sjuk ta helt i början. Ta fick vi det alltså. Vi fick nästan inte från Almannaversen och jag fick inte arbete. Jag har arbetat nekvaren. Inte lagt nek så ljus. Och då så tror på rymliga ungpod. Så det är nekva sig alltså vi bor i en förälder och det var rättla boiligt. Så här var jag helt i reisen. Helt i ohällt. Ja, det var också vi tog och det är en inspiration som vi har brukt. Det var att det blev samla pengar in till Tunisen, ja. Du blev så sjuker och så blev det samla in. Ja, det var det att jag fick så lite för Almannaversen. Alltså jag alltid fick 600 kronor om månaden också, latlet belöp. Och det fick onkel fränare alltså. Inte det att jag alltid inte att det var några vi hade lejd av Facebook eller något, men jag snackar ganska synter. Och det var för fitta damer i havn. Pjuscha nämna där i haltet där. De till bättre vara anonyma. Här sätter jag det igång och så kom en känd med i havn på och hjälpte dem. Nu ringer han annan med och han säger att han ska bjuda mig ut ett maraton och i biograf. Han ska betala allt. Och så tar vi då får ju det jag alltid får ankos allt. Vi då kör ju det och då var jag bara över sjuka och nej väl inte. Det var öliga där och i biograf. Då tar vi kom ut ur biografen nu är SMS på. Jag har alltid inte messenger värt. Jag minns inte. Om vi skulle komma för boytjes ner. Det är mannen som har kommit på i det projekt. Jag tänkte, fan vill han i kväll? Det var nästan 8. Och jag var trött då av sjukna och jag var i biograf och ut och allt det. Men ser vi amerikanerna, ja, det må vi helt vara det. Det må vara central world han blir med komma så snart. Och vi får så här till. Han såg ju så här på damerna och han och jag visste att det känns det så är så vad sker det alltså. Så fick jag alla förklaringar. Eller jag fick faktiskt först en sån kakedos. Och det var mig öppnarna och hon var fotbollsbänk. Det var alltså tar den till dig faktiskt rört bara snacka om det alltså. Men det var så en personlig stol. Det är en standard flott. Helt otroligt flott. Men kvällt om att vi att det är såna pengar in till att det fälla och ska färra såna turer. Är det något man kan bruka till det? Ja, det är allt. Det är alltid otroligt flott. Och då så att den första filmen så där ta och tog bär en stol och ta sig slätt som att du får leda till att jag har fälla.
jag tänkte bara att jag var för att du skulle komma på fjället och det man kostar nästan inte. Ja. Ja, kostar det onogsal han. Men det viskar som det var på det nägmar för det så att jag hade fälla. Jeg lærte meg nekko etter å vite hvordan jeg tar forskjellige eiter, steiernavnene. Og her, akkurat her, er nok så spesielt steiernavn. Hetta eiter skøyte. Skøyte? Ja. Altså, jeg var onker sitt eiter skøyteren, og jeg har sagt at eiter av skøyte noen. Men dette er et kjent søylaplås, at det renner en arbeid fram vi her, så det kan ikke være at det er skøytaplås. Ja, fiska, det kan ikke være det. Men det kan være det at man er riktig hjemme etter en dag, en eller annen år etter hver så ratten er vært. Jeg vet det kan være et sted her man har skite. Det er et hotek som er brukt for å missa seg da man reker. En fjallskøyter, det er en som nyttar løyt er reka. Og hjemme for det her er et som heter krope. Og så er steineren som ikke eiter nekka, som er bare kallet Hansen-steiner, som vi tar alltid bøylet til. Og så sier vi en tikkve oppi her, og sånne tikkver, her eiter fulltikkver. Så det er fuglar-tikkver, fuglar som sitter og skvetter, og kanskje noen 100 år der sitter og skvetter her, så er en tikkve til enda. Sikker familie då? Ja, hva helt til om det, man finner ikke veser, så er oppkallet, finner ikke steierne oppkallet til veser nå. En fulltik var långt då i här äst. Och det steg är någon som är känd som 18 år. Det är länkasant. Och det har vi alltid helt i att det var tandsanteren som han är akkurat som en tench ut från något jag synte ut i vattnet. Men det har vi ju så funnit av sätten att det är santeren alla vägen här från Skøyton och så längs som santeren är till länkasant. Ja, är inte säga att det är vi Rackström. Så också säger om avförning faktiskt alltså. Ja. Ja, det kunne det nu være at onker har løst seg buksene her. Det er kanskje ikke noe opplagt sted å løse seg buksene. Nei, jeg er nok så åpen, men det er ganske nok så opplagt å missa seg. Ja, jeg er frukt for det. Ja. Men dette her er en eiter heimanhus av Fjøtlen. Ja. Og det er at det er norranfor ånda av Fjøtlen, det var samman och så man bytte sånt så nu är det en hemman för hus och hinner ett utanför hus. Oj. Hemman och så Fjøtlen utan och så Fjøtlen tror att det är alltid väldigt fjällhus här så längt att man vet. Okej. Eller flyr. Du sa det här som en där att det hade så inte av Fjøtlen. Nej, du hade ett Tormans med. Ja. Han ett Tormans här. Butcher här. Han tar det bö allt här Han tar det bö, ja, han tar det bö näka norr om Tormans Jake på alltid. Okej. Ordentlig bö och så kommer det så är det gasat alltså här allt annat ja. Jag heter allt med att säga alla vägen här. Att det här vi har länka sant. Ja. Det är till rosne, till Alitta. Ja. Så ska man klara lite det här så man rävliga stark. Ja, det är så. Här är en gammal ratt. Det var inte man eiten näka, men man kunde inte gamla ratt. Det är eita där ofta. Ja. Det är eita det gossjer här hemman för Tormanshus. Vad man om några nutjardös med lite där? Det är onkel som säger sig ha lite det här vi har längre sant. Och onkel som säger sig att ni har sett onkel lite här vi har längre sant. Det är så ångan sig lite. Och jag har ju inte lite själv. Jag har sett att onkt. Men en mestlig så är att jag skriver en mail till mig på Instagram och han vill gärna veta om jag har en mynd av havnen av längre sant. Så han har sagt att jag har lagt en mynd på Instagram av Fjallavattnet så han helt att jag måste jag veta kvar till havet var och så sände jag en mynd av havnen. Det han alla säger att komma till förgär lite öll hövene som var och som man visste ju om och rostnesteiner av forskjellige slag. Och så spurte han om forskjellige ånder höv och wow och jag sände honom så en mynd av mer som lite i havet och torskelsbacka. Det är det som är av götene till ett vörn och till vansöre. Och det mest till jag vet att han sände mer så en mindre tur. Att det var av sista dotter mojnar. Det var en som han eisen har finns funnit sig fram till på Facebook. Det var en som mamma heter inte. Så här visste ju öjliga väl besked om allt.
Og han er så vært i Førjen, han var i Førjen i fjør, og han har litt hette hav. Han har sendt meg mynt av det. Og til amerikaner. Men det var ett som han ikke kom til. Det ett som heter havet vi fotamøraklett. Det långt hänt av vi. Det har han ikke vært vi, og det har han ikke litt helt. Alltså lyckan hettar. Så det är ja, lite är det. Sås du det? Ja, så jag minns av det. Och ett annan så om att det här vi nu kört ut. Det är ena för så var det borster. Det var veck. Och inte visste vad det var. Det var en gata och det helt kanske onkel hade teach där och så hade de brukte och sätta i havan så här också teach och andra för att kom finna på så hårt. Men det var den där det var ena för och skott i här eller vad det var och vattnet var lite ta så där här vi lite ta la hej onkel rotlade ut av. Det var otroligt. Ut av vattnet och det blev så sett att vi och hala att på plats. Så nu Ja. så det har gått att det inte var ändå i någon hava. Det kommer stanna för att rotla det vatten. Jag vet inte. Det är så mycket man kan finna på ganska offra katt. Ja. Onkel som vill hugga sig. Det var inte väckring där så att var luft. Nej, det blev inte så här. Watch out. Det var gott att komma för in i fjällhuset. Ja, det var fantastiskt. Det här är huset som hör till Hejan 8 hus av fjällen. Det är nog huset är nog smuja nog 2 fors eller ene fors. Okej. Så Ja. korsan alltså. Det stod ett hus och men det brann. Det var näkter som var fann fiska soil och akkurat det så hänt som över fest och det var 2 av dem var ute i vattnet som är fortalt och fiska och med antan 3 var i husen och tar så är det ute i vattnet och så tjö huset brännande och blöta så fyllt rastlöst lite ner och kvar en av sin 3 mävren han var så inte i husen eller han släpp sig ut och tar alla levde men det var tungt att lämna för hem och fortälja nu att huset var brunn i grund. Ja. Men det blev så byggt upp att och det här är ett som var vi här ta ett tapsera och det var pappa och farbror som tapsera och här och det man säger att det tapet över helt väl. Det var just ord. Ja, det hade varit just ordentligt. Och så Jan till så här var över onkel vi kunde i hand snacka det här och kort paneler och här. Ja. Och eisen så bunkeren är polstra och allt så det här ser det gott. Gott att kunna komma in och ta Det är fantastiskt alltså. blev vata kavi ordentligt naklakult. Här inne är eisen här är kotche. Och här är samma skilje vid tapeten. Det är sast inte månader av tapeten. Det må man se vad det är välgjort. Det är ordentligt gjort. Ja, jag är så sloppen in här. Det är välvilt från dem som äger. Så har vi utgång till ett hus till egentligen när vi här. Och samma skilje är av vikon och eisen här är eisen i hus här är för lov att det kan färra in hvis det är så. Det är ju hus nekva stande men är det så när vi byggt ut och det kan kan nek folk så är det ofta en stångt som rubbelt det. Så kan man så
bia så här om innevist och det är att slattan sig här är eisen hus men det är eisen stångt. Men det var telefonsamband alla ställen så. Det är gott att vita så att man kan släppa in. Ja, det var släkt ta veckor där så att så det var jag har ordentligt naklakulta. Ja. Allt det där filmar och ju kroken näst. Det är det. Men nu får vi ta sätta oss ner och hon har knallat. Då finns ju mer packa vi. Ja, men av måndagen skulle vi, det har vi ju lovat där så må jag bara värma mig fingrarna där. Tar man för sån välvilt att kunna släppa in i sig husen nu så som har nästan gör onka tjänast rätt för. Ja, ja. Det är just tom och flaskorna vi vet. Vi tar ju. Jag får ju någon att vi att ta där vi. Att det här är hade det högsta fjället wow. Åh ja. Det är 8 cent. Alltså kvittet den där, Nej, 8 fjället. Ja, andra av dem. Jag har alltid det där något där. Ja. Man har vet riktigt sådja till och voice så, ja. Ja, ja. Hatt är 8 fjället. Ja, hitta ett estetintur. Det har ju sig 8 cent. Han är det. Åh, Estetintur. flott. Och när du här är gasar. Okej. Flott. Jag hade haft det flottaste oj. Ja, men det är riktigt alltså jag så att det är flottast men Jo. att har vi alltid helt det varit allmäntliga flott. Ja. Alltså det är att det är så snett att det är akkurat som det är björk. Mhm. Men det är inte körsjön som det vanliga gör. Nej. Det är inte allant. Det är speciellt. Ja. Att det är allt när du är här tillsammans är det vojkar. Oftast alltid är det riksvojken och så är det vojkar här som bygden var. Och det Här var en pigg. Ja, och det nästa är det vivvojk. Ja, men byggt hon är outofta för den ekonomin så igen. Okej. Det är flott och att det här var spikva. Han så rävliga vanliga solargäng. Okej. Och som du sa, inte lätt att släppa till och från. Nej. Alltså skulle till doktorn så måste jag gänga alla med till Örajök. Åh, herre. Och så vi båtet till doktorn var Västmanna. Det var en rävlig tur. Ja, det är stolt. Och sjuk. Den nästa bygden över Gasadäller och så den nästa åter över Slattane som eisen är avtavt. Så det är en förfärlig längt affär. Efter hus jag Dittlen. Nej, det är Dittlen. Jag har byggt i Tolja och i Nöjsjan hon tror forsen. Det var själv vet att det blev byggt. Tillfärre, jag vet inte vad av tillfärren det var vi till, jag vet inte hur gammalt det var, 6 år, eller 6 eller 6 år, eller 8. Att det blev rött av Santon av ören där hemma, grundavsåren. Och når, benst vi hade 8 ute med det rå. Och fick 2 söl. Så blev det smuja här. Och här stod ett hus och åren och jag minns det att det blev eisne att vi var ena för att komma norr här. Och ta var en traktorer här och ta vi kom hem ta slopp vi det på i vaknen. Så att om det har varit det förre huset går så långt att stå och det brann. Jag är inte rättligt klar över det. Jag vet inte annat. Det kom skriva till mig. Så går så länge det var mittlen tejpa i huset. Det vet jag inte. Men jag har så gått ju väl i det gamla huset. Första för var här ta blev borren och leip. Ja. Men så har det varit i hushusen som blev smuja i så. Jag måste ha varit. Traktoren kom norr. Ja. Nå, sitter och tar selfies. Ja. Så det bänt. Jag har ordentligt kamp för att komma på. Ja. Men det är gött. Jag klarar det så mycket. Nu ska vi köra det åt månaden. Ja. Att det penaste stället som är till och här server.
Dette är götan till jag vet inte om det är till Gasadal, så det är ur Gasadal till Slattanäs. Att han för mig här är det. Jag ska appel se en närbrick. Jag vill gänga två rum här. Vi där var när här lof är fan där kråka här. Han blev. Har vi kommit ut till den stora finalen av måndagen tar vi. Ta var Det är sen då också. Ja, det var lägger kav och vått. Vad säger du? Ja, så vi bojar lite sent. Men ja, är ju just nu. Jävla bjärga bonan och det tror jag att det är kör vi att vi är så jävla bjärga någon och brukar till huvud till berga av vänja och så är det till att hjälpa att hej han är inte så väl gångt du. Han skriver till mig på Facebook om att han vill stola med vid ner tur någon som är färdig och nämnde så att han kom nog inte på något högt fjäll och så häftigt det att kan man det skriva att här kunde vi alltid finna där eller så var det. Ja. Ja, så är fan den datoren för nu får vi på något högt fjäll det är så blätta köra och Det är nästa vi. Annars så har vi ju korsnäck vi aktivera om är vart om att vi har stått lite. Men tar jag se svaren och i naturen som aktiveringen gör så är det gymt och jag är en ATV och sält gärna och annars är kort vi tror jag. Vi alla bjärgar någon kanske med det men är de jag köra som minst. Så att svaren är grepplig och det täcker rättliga lunch är grua till svaren. Väl då med det köra vi ATV i hejan. Det är fantastiskt. Jag är inte vant att den där gröna kommer från heja tur att. Nej. Tror jag det är så ett lag gångt det. Ja, men det är vi heter bara alltid. Du skriver till mig, ja, men så färra vet och jag huxar en av låt det här. Han har alltid haft det och han smäckar till. Ja. Men jag säger det släck vi kon. Jag säger bara nu med själv och jag har en kyla med över och han helt rätt blir till och han har en cykla så säger jag ja och tack så mycket. Ja. Väl med sunera. Ja, och han nyttar inte. Det är inte stått till bara lite hemma. Och det kan syns så själv. Det nyttar inte. Man måste uppleva också. Ja, det är bara smäcka till. Och att det så slappa köra är snyggt det. Helt kraft det har stått. Ja. Det är väldigt att bli ut. Och nu att vi ska få smäcka dronen upp på forskällen men det ser han inte ut. Nu är vi ute i Amonna. Det är det åttaste. Det munnen är den norra parten av klovan. Här renner Repsafossen ner. Man säger till att Repsafossen är den fossen i följen här som mest vatten renner ur. Och här var ju äsne talan om man skulle göra ett vattenorskoverk till Sev. Det skulle byggas av här också och så skulle man få ström på skjortet. Det blev så stäcka. Men det renner öjliga vatten i. Och här ute utanför i Onna, en av Gullringsåen. Hon är utanför mig här. Här är öjliga lite av gråt, alltså här är väl vattla och det är meningar om att det har nog varit ett ärke här. Att folk har varit här om sommaren och här var så fleja och västmövliga och så hade haft näten nu och säger här var haft allt här och bor en sommar. Fiska soil och så har forskjellet lika upp ganska jag vet inte. Det är ju inte nägger ut det. Det är väl och vilja vatt. Ja, Herlof, nu är det en datoren med mig. Ja. Det är dotter väl, va? Det är fantastiskt. Det är jag glad för. Det är störst upplevelse.
Ja, men det är nästan en upplevelse för mig. Du har fortalt mig sen om hur du samlar pengar in till olika ändamål och det är hur ska ju mer onka. Och det också om du helt kanske skulle välja sen aggressivare och bjuda onka fram. Ja. Kanske onka turar vi feralejare här Nämligen. till Lockroadet. Du varst ju när Rikbus, så du kan fortälja för att Jag kunde kanske vara det. Säger ni att santen och för det som vill jag betala rävliga, nej. Ja. Det är bara inte det vi är. Ja, det är det vi. Och vad helt då ska man få betala några pengar in på konto så man lägga? Ja, halvt bestämt. Jag säger du bara att du slår på köra att vi. Nej. Det var väl jag gå. Men det är att du får den turen. Men så är det särskilt att du vill låta resten till att stola att de har det för. Ja. Det är aldrig öliga gott ända. Det är alltid ice. Du fela är rymliga nog men det står torvra då så jag vet. Ja, absolut. Du har inte någon potential det vi har komma med mer då är. Du helt ganska där väl snack kilo. Jo, är rock vid den gott kilo där här är visst faktiskt ju men då är kanske då vart oj jarver och inte ordentligt huxa om hur begränsar är och tunker i isen och sånt. Jag nämnde det för där en tror jag fyra för vad det vi är. Så vi var säkra på att du inte tog fel. Ja, men det är det som är några superkrafter vi har kunnat stängt nu. Men så ränner man sig ut till nu jäkta chakra som man vill och så får ringa samvisk och allt det där förskälliga. Det är en pastor out men man får en upplevelse på så. Ja, för sure. Vi har haft en fantastisk ande. Ja. Och vi har pratat om ekvaisen till reisen ordentligt gott. Och att jag fortalte det att det var en outofta bygd där med det weekend. Ja. Det är alltså husen som är det här. Heppa? Ja. Här var bygden. Är två hus och den gamla bygden. Okej. Att ett av oss det nya huset hade är ett romalt hus. Ja. Det enaste som är rätt. Och är det bara en toft eller? Ja, det är en toft, ja. Och hit är så att som är byggt ett fjällhus. Okej. Som du brukt? Ja, det har vi brukt till Avero i tar man där fjällhus och eisen till. Ja, jag har så eisen för lov till Avero här, jag är inte stora här. Att det är inte lokalt som man. Gänker du här reisen? Ja, jag kan inte på mer och runt här och allt. Jag vill nästan mer på här helt där ute här som Mjörskjön. Oh my god. Tvärför. Vad är det annat out? Nej. Short. Det var short. Men här är hus långt, jag vet inte om du såg eller något. Ja, hade det rikshusen i la 8 år ikon. Jag vet inte akkurat vad det är. Ja, det är nytt ut. Här så eisen hade det eisen så fjällhus. Och här nian för här ligger flätchen jag hitten fjord dans för land. Och till mig, heppa. Ja. Ser man den? Det fast inte näck väl. Nej. Jag hade så sätta kamera upp här för jag hade ej ut. Och det är så ständigt. Ja. Okej. Ja, men det sa du här är inte ordentligt näka. Några lojtfunter alla. Nej. Da prøva også. Kanskje Det er der er snakk om å prøve atter, jeg vet ikke. Ja. Ja, jeg vet. Så man bindas bit. Ja, jeg vet ikke hvordan man kan binda den. Ja, man har begrenset. Det er øyelig, om vet. Ja. Jeg er for å lukke hitje der. Vet jeg hva sass til han, så er alltid her eneste av noe, man ser. Jo, man ser resten här av. Jo. Det är snägt. Här ligger han. Sars du han? Jo, jag kommer att känna runt han här. Det är inte han är blivit ett vinnare turerna nu. Ja, det är det. Han är fotler och tära och rost och gär och så. Nu kan han akkurat det samma lite. Så nu kan han bära lite här fri. Jag kan bara via bruka miljoner på Arena i rätt. Jo, och sen ska pengarna komma från. Det är det. Det är det här loff. Du kan. Det var fantastiskt. Allt vi ser det värt det. Jag tackar dig mänka för det. Och till alla så här damerna i vår trusch ett land färsk gamla det är de som man möter fitnesscentrum som fyller vi. Jag kan se det kan att det inte är spärra komma över för kronor.
Det var ikke nekk video gjort bort ur åren, det skulle pengar til. Så det er bare at flytta noen pengar inn av kontonummer som kommer under her. Her er det langt betalt. Yes. Så det er bare å gå, det er bare å punke ut. Så för resten hade jag det fälla i ett allt. Jag vet inte, det var den. Jag har inte funnit ut igen. Och ska jag också betala. För jag vi skulle ha det gott här först, ja? Ja, vi tackar för det. Och bara ett efter här lof. Ja. Jag tar mynt vid steinen. Jag plejer att ta mynt. Hansensteinen. Det är Hansen steinen, säger det. Det är som jag givet om den navnet. Jag vet inte vad annan heter. Jag känner inte näkan. Tänk du mynd kvar efter du kommer förbi? Ja, Ja. det gör det.